Ja, nomaden här. Lund, Skåne, Airbex. Vad händer? Jag ska möta Spakur första omgången. Jävligt bra motstånd har jag tänkt hela tiden. Att det är jävligt fett att få någon värdig i första liksom. Mitt material, jag vet fan, jag har aldrig varit så här sent på det, om man säger så. Men jag känner mig ändå självsäker liksom. Känns som jag har satt den. Och det känns som att det kommer bli en tight match liksom. För jag tror han har jävligt bra grejer också. Jag hoppas det. Yes, Spaker heter jag. Jag ska möta Nomad. Hej, hej, hej! Ja, ni fattar inte hur mycket folk det är som står och tittar på här. Alltså. Nomad ska jag möta. Han slår hårt. Jag kommer dodgea och åka ut. Nej, jag tror det kommer bra. Jag är nöjd med mina grejer, men... Nomad är inte här heller. Han står och smygrepar någonstans. Gör han? Time! Jag snackar med lite folk här hemma i Östergötland. Favorittipp att vinna det i Vendetta om året. Är det så? Okay. Alltså jag vet inte, jag tar det en battle i taget. Alltså definitivt. Man kan inte ta ut sånt i förskott. Liksom. Allting beror på dagsform och vem man möter, hur bra de är. Alltså, vem som helst kan åka ut när som helst. Alltså, nu ska jag inte stå och vara världens mest humble snubbe. Klar som fan jag siktar på att vinna hela skiten. Men alltså, det kan gå hur som helst. Liksom. Det är fett att folk förväntar sig det liksom. Och håller den där uppe och jag hoppas jag kan leverera det liksom. Behöver cash. Nej, jag skojar. Välkomna som fan. Shoutouts till The Ring Battles och The Ozone Battles såklart. Big shoutout, wow, svenskabattles.se och Uptown. Mina damer och herrar, vi ska börja direkt på min höger sida. Make some noise, Nomaden! Jag heter på vår vänstra sida, Spakur! Som ni vet, 90x3 och vi har cast the toin. Yes! Nomaden Tore, han har valt att Spakur börjar, så när du är redo mannen, när som helst. Yes! Lite djur Malmö! Den detta! Där är Nomad. Lösningen tycks vara elementär. 11 000 spänn vi där. Och där har vi en psyksjuk desperat uteliggare. Jag vet, jag ställer mig här. Vilket är puckat som fan för om man är krass är denna korkade knast. Så tråkigt, trist och förhållandevis normativt kass. Att enda sättet han kan plocka en plats och hålla sig fast är om man med chockande kraft citerar något hon har sagt om att Nomad är vass. Men åker jag ut ikväll så vill jag torska med klass. Så här får du något som kan komma till pass i din kommande match. Nomad är grym. Jag menar inte grym som att din rapstil är schysst eller clean. Jag menar Nomad är grym. Man skulle kunna rulla in hans döende farmor och han skulle bodybaga horan utan att byta min. Lyssna nu ditt förkalkande samhällsnyltande svin. Jag vill spy en hink vid åsynen av ditt skrynkliga skinn. Och sen sätta en yxa i din begynnande flint. Det är inte mycket du minns men kom ihåg det här som min mest lyckade vinst. Och kom tillbaks när du har bytt medicin.
Yes. Fuck. Just det. Ska jag bli skygg som en hind inför någon som har haft lytt och är blind? Farmor, håll käften innan jag bryter av dina kryckor, försvinn. Han fortsätter 16 rader med 30 krystade rim och avslutar: jag besökte ålderdomshemmet varje dag fram tills du flyttade in. Nomad är grym. Time. Är jag 30 juni, det är min dag. Som om jag var född i kräftans tecken. Inom 10 minuter är du bara ännu en mupp jag gett på käften. Och efter jag plockat dig går in på efterfesten och däckar resten. Ni kan kalla mig Clintan. Varje motståndare blir knäpp på fläcken. När jag är klar med denna turneringen kommer vendetta släppen vara full av fler döda vita män än en spaghetti-westerns eftertexter. Men du först, Linus. Att du inte vill vara som oss andra, det märks ju på din stil. Dina böliga dikter och din märkliga musik. Men har jag fattat det rätt? Du är alltså en kärlekskrank, jävligt punk, melankolisk poet. Ja, shit mannen, du är verkligen unik. Och ditt ständiga behov av att vara annorlunda och sticka ut från mängden börjar bli ganska trist nu. Vad fan, vi står ju här i mängdens mitt nu. Varsågod mannen, stick ut. Jag visar gärna vägen åt dig. Springer fram till dörren och håller upp den jäveln åt dig. Och så fort du sticker ut ditt fula huvud drämmer jag den jäveln i pärat på dig. Förlänger din sjukhusjournal med 3 sidor. Så det enda som kommer vara utstickande med dig när du drar från Malmö idag är dina benpipor. Fitta. Hey, det finns ingenting speciellt med dig mannen. Sen du klippte av dina dreads så du fattar mig ingen swag. Så du försökte med en ny gimmick när du mötte Nico Mac. Och sen dess har du typ alltid haft dina solbrillor med. Men den typen av fattiga tricks funkar inte här. För varenda jävel som någonsin varit på ett hiphop jam, skakat skallar, vet att den typen av gimmick rap är bara vad? Billigt skräp. Yes, jag är fattig, det är sant. Alltså, jag har varit punk i år och har vandrat så med skavade varma sår. Hungrig mil efter mil utan ett enda förbannat mål. Men vart jag går känns det som jag trampar på i någon annan spår. Varje steg är, I will go where no mad has gone before. På din energibutik har ni nya Odd Future 12-an. Får höra ni handshoppen den sista, vänder mig ut, går Nomad. Skrev på låten, tuben, tåget, bussen tills jag hade Noah på biten. Tänkte släppa ett mixtape i kubik, men vad fick jag upp när jag googlade skiten? Jag battlat nästan hela resan kontra, men jag var softa. Hyper och cool var nice att möta. Det var i och för sig Armen också. Och jag köade 2 dagar till Star Wars, det mörka hotet, för att få värdbiljett. Nomad satt 2 platser fram i en sovsäck och var tärd och väck och köpte de 30 sista biljetterna som fanns direkt. Och sålde dem sedan vidare för en saltad check och det visade sig väl in att filmen hade han redan sett. Och han vände sig varje scen och bara, kolla nu, det här är så jävla fett. Du är den drygaste jäveln på vår planet. Jag gick till min brud och bara, Nomad, det är en sån pain in the ass. Och hon bara, jag vet. Jag har klappat och skrikit när du har rappat din skit som en slaktarmaskin. Men det här är det vackra med tid. Ikväll är jag fucking i fatt och förbi. Tack. Mannen, när Kalle Balik kallade dig före detting kunde jag inte annat än att våndas lite. Jag skulle aldrig någonsin kalla dig det, möjligtvis åldersstigen. En före detting är ändå en person som åstadkommit något i livet. Så kalla dig före detting insinuerar att du faktiskt varit något en gång i tiden. Vad fan har du gjort mannen? Du är känd som snubben som brukade komponera musik med afasi med en töntig pubertal stil. Och Afasis beslut om att gå vidare för egen maskin är det bästa han tagit i hela sitt liv. För nu gör han bra skit. Medan ditt CV förblir utan en enda egen merit, lika tomt som din spargris. Du verkar mest spendera din tid med att se på ditt liv passera revy i realtid. Shit, och alla mina runder handlade från början om Afasi och Henry Bowers, kompis. För det är fan det enda jag associerade med. Han som brukade kicka med Afasi och Bowers kompis. Och förresten, vill du veta en grej som är både rolig och sann?
Afasi är den första association man får fram när man googlar ditt namn. Sant. Det är varken ditt album, dina battles eller dina pretentiösa dikter som hamnar vid ditt namn där uppe. Det är en annan snubbe. Så jävla du. Så jävla du. Så helt ärligt, jag fattar inte varför du är så jävla nervös för detta. Fan, lönt att stressa, lönt att stå där som en gigantisk lök och svettas. Jag menar, bara kör vendetta, gör ditt bästa, åk ut mot mig, ansök till nästa. Den kraftansträngningen bör ju räcka för att överträffa det du åstadkommit före detta. Du är ingen före detting, du är ingenting. Ja. Vår skit alltså. Min stil är hustle and flow, men kaffe du går på avbetalning. Trots det köper jag basketlag med mitt Mastercard. För häftig far att vara punk, men en svettig öl hade fjantra flaskan i huvudet på mig. Och jag säger, hörru, vad fan, det där var 60 år i pant. Och jag är pessimist, ständigt i fel zon med negativ B-ton. Står med ett urdock, ett glas och är halvfull, men känner mig helt tom. Någon säger, såg du blicken hon gav dig? Fan vad gjutet, och halva inne. Men jag tänker, snarare halva ute. Men en nomad kommer som sprungen i generation X med världens största Canadian Goose-keps och säger, vad sägs om lite penetrationssex? Men får du ytterst sköna brudar och trycka bröna mot dig med mycket stön? Nej, du skulle inte få fitta en som du bytte kön. Fast. Vill ni ha sex med en visst bara kör? Men jag har sett den, han kissar och växterna vissnar och dör. Jag gick på toa med Nomads mamma, bägge kom ut sen. Där stod Nomad och skrattade. Ha, vad gej, du har till och med läppstift på kuken. Och Nomad åkte till Estland för att hälsa på bruden. Sen kom han hem sur som en regnskur med endast en njure. Men jag sätter 5 kronor på att den där kroppen nere på kontinenten inte skulle vara värd en euro. Och jag skulle ljuga om jag sa världen är fin, folk tjänar sin flis på människoliv. Men det finns fler trafikpoliser än folk som jobbar mot trafficking pits. Och jag har stått att Amnesty bris, men tro på mig när jag säger att jag äger MCs. Mannen, dina rimblock måste fan vara flera meter långa. Innan du talar till punkt har fan de flesta redan somnat. Och jag vet, jag lägger också långa rimscheman ofta. Men dina utlägg är så evigt långa att under tiden du lägger dem kan jag fysiskt se dig åldras. Och det enda som håller mig vaken är ditt roliga kroppsspråk när du står där och vevar våldsamt. Jag vet fan inte om du försöker imitera Honda, battla mig eller spela Kongas. Mannen, och när det gäller politisk inriktning vet de flesta att jag går åt vänster. Men inför det kommande valet funderar jag fan helt seriöst på att bli blå istället. Enbart för att du som arbetslös ska få det sämre. Så fuck you och fuck din jobbcoach. Han behöver bara lite motivation och stöd, så fattar han säkert. Fuck det, den här typen av pantade slacker behöver ett arbetsläge med siffertatueringar och randiga kläder. Så fuck ditt sosbidrag, jag är osocial, aldrig ens gått på A-kassa. Men ikväll jobbar jag bara alkoholen som barbackar. Efter bären drar pappa och bränner ett par lappar. Kom bort till baren sen och bli avtackad för en bra match med en glasflaska. Dra den rakt i din magtrakt medan jag gapskrattar. Och jag har fan övat i 2 dagar max och är redan aspackad. Mannen, ändå står jag här coolum, helt avslappnad. För jag är fan inte rädd för såna här avdankade latmaskar. Mannen, du hade inte kunnat vinna mot mig ens om du dykt upp till bär med 3 matkassar fulla med hartassar. That's what it is. Det var det. Det var fett. Jag var helt inne i matchen. Fuck that. Malmö, make some noise alltså. Hey, vill,
Vendetta Battles, Ozone, The Ring. Check us out, theringbattles.com. Fuck the ring. Ozonebattles.com. Six i byggnaden och tydligen ring i byggnaden också. Malmö, make some noise! Vill ni veta vem som vann? Nej! Men de här, vi har snackat med domarna och det har blivit 5-0. Malmö, vinnaren Sparko vs. Nomad är... Nomaden! The Ozone Battles.com, The Ring Battles.com, Vendetta i byggnaden, Battles, Malmö, make some noise! PJ här, vi har precis sett första band i Vendetta. Fet turnering som kommer nu köra igång. Sparko mot Nomad. Vi börjar direkt in i det, rondet. Sparko börjar med att han gör narr av det här Nomad-citerande, vilket han har gjort i några battles när han säger att folk tycker jag är fet och sånt här. Han gör det på ett roligt sätt. Sparko får en lite mindre choke sen också som inte egentligen betyder mycket. Och fortsätter med ronden med galen rimstruktur som vanligt. Och ganska fett delivery. Han gör gedigen Sparko-rond helt enkelt. Noah kör på... verkligen, han kör sin så att säga swag, där han bara liksom är lack, går på att Sparko försöker vara så jäkla unik och lägger matchens näst fetaste rad med du är i mängdens mitt just nu, stick ut, överfett. Jag ger första ronden till Noah, även om han tappar lite i delivery till slutet när han... när han håller på med utstickande vinkeln, det här att hans ben kommer att brutna. Där börjar han tappa lite fokus, men han klarar det ändå fett. 1-0 till Noah tycker jag. Sparko fortsätter andra ronden också, fet rimstruktur. Och Noah går på det här med föredetting-vinkeln och krossar den. Det här med, om man söker på Google, så är det en annan snubbe som kommer upp, det är det som är huvudgrejen. Jag tycker att Noah tar andra ronden också, för att han kör mycket mer på personals än vad Sparko gör. Sparko har, han har en vild fantasi, så ibland känns det som att han behöver göra det lite mer relevant det han rappar istället för att göra sjuka scener som han bygger upp med feta rimstrukturer. Det blir inte samma punch i verserna som det blir när Noah lägger dem. Tredje ronden, där börjar han lägga en tredjedel av versen handlar om irrelevanta bars som sig själv, som jag tycker blir lite svårt att lägga det på Noah som är i en battle liksom kontext. Det blir lite konstigt. Han lägger dock fetaste baren i battlen. Du kommer inte ens få fitta om du byter kön. Otroligt fett. Den är otroligt fett. Det ger jag till honom. Och återigen, han kör med sin feta fantasi, det här med att det finns fler trafikpoliser än trafficking-poliser och sånt där. Men det är fortfarande irrelevanta saker, det passar bra i låtar. Han är grym rappare, men jag tycker i battles så skulle det vara mer personal, mer direkt på killen som är framför dig. Och där lägger Noah body bag när han säger att folk har redan somnat med dina långa upplägg. Han svarar exakt det man tänkte på just då. Och sen så går han lös med arbetslöshet och fucking jobbcoach. Han går personals. Jag ger det 3-0 Noah. Relativt ojämn battle i mina ögon, men Sparko gör sin grej, Sparko gör det fett. Jag tycker bara om han gör det lite mer personal, han kommer bli riktigt farlig. Ge det till Noah. Out! What's up, Dinas här. Vi har precis sett en sjuk jävla battle mellan Nomad och Sparko. Och ja, Nomad tog den 3-0 enligt mig. Sparko, alltså det som var unikt med honom var hans rimschema. Så varje gång han körde, alltså hade det varit på beats hade jag bara flippat ur. Det var skitgrym. Det fetaste med Sparkos första rond var det Nomad är grym. Att han återkom till det hela tiden och återigen det sjuka rimschemat. Nomad, han hade det billigt skräp, verkligen unikt. Och som PJ sa innan, det sticka ut benpipa, så det var den dörren man helt. Och det var typ den raden som gav Nomad first up. Sparko hade Star Wars-grejen. Återigen, alltså lite så off-topic skulle jag vilja säga, men ändå skitfett. Alltså det var rimstrukturen som gjorde det övertungt. Men ja, den drygare jäveln, det schemat var så skitfett. Nomad i andra ronden, han tog den också för att jag tyckte han körde mycket personals där. Afasi-grejen, om man googlar mitt namn. Och passera förbi det alltid var så skitfett, alltså det var tungt. Och så den sista ronden tyckte jag, återigen, alltså jag har skrivit på alla ronder på Sparko, sjuka rim.
rimschemat där. Det var skitfett. Och som PJ sa innan, det fetaste i hela Bell var fitta om du byter kärna av den. Det var helt sjuk. Sen Nomad körde ju den fler, alltså det rimschemat, meter långa, flera somna, sedan åldras. Så det tyckte jag var också helt insane. Alltså. Och ja, 3-0 till Nomad. Endast för att han körde med personals och sparkor. Han kickade lite mer så off-topic och körde lite mer så rader som hade passat låtar istället. Och fucking jobbcoach måste jag också bygga upp liksom. Brr! Ja, tjenare, Erik heter jag och ja, jag har sett battle mellan Sparkle och Nomad. Det är ganska mycket detaljer som har berörts här tidigare, men generellt så tycker jag att Sparkle har väldigt kreativa vinklar och det ska han ha en stor eloge för att det har varit lite väl mycket så här kebabstånd och stort huvud och sånt tidigare i Nomads battle mot honom då. Och här blir man inte uttråkad av sånt, utan det kommer upp väldigt nya vinklar som man inte har liksom kunnat gissa i förväg att de ska komma. Så det är kul att höra på. Nomad däremot, han har också schyssta vinklar. De är kanske lite mer givna då. Och, men han lyckas få det mer konfrontativt och det liksom tajt rakt igenom. Liksom glasklart hela vägen vad han vill ha sagt. Och även snygga punchlines, så är alla tre ronder till Noah. Yeah. Yes, tjena, Chris P. Skitfed battle alltså. Det har varit jävligt svårt att avgöra vem som ska ta hem den här. Båda två har jävligt sköna stilar. Noah kör den personliga hårda Sparkur, som han annars är, han är kreativ. Han är lustig, han kommer in med ett snyggt rimschema. Allting låter nice. Den första ronden vill jag ge till Nomad. För att alltså han lägger på den här hårda attityden som jag kan digga som fan. Jag tycker det är riktigt nice. Han gjorde, jag diggade hans spaghetti-western-diss. Och sticka ut raderna och det. Sparkar direkt där, uppbyggnad alltså. Och så är det att han räddat choken jävligt snyggt. Det blev aldrig något avslut liksom. Andra raden där är jävligt svår alltså. Jag gillar upplägget med, som Noah har med dåtid och karriär och alla afasirader och allt sånt som han la mot honom. Jag ger faktiskt andra ronden till Sparker, för jag diggade hela hans när han spinner på med fotspåren-grejerna och det blir intressant, roligt, lite annorlunda. Tas ut från det. Och sen så tredje raden, där han la ju självklart som alla andra har sagt också, alltså, får bara fit, eller kan inte ens få fit om man byter kön, nice rad. Noah tar trean, dissar hans rimschema, arbetslös, allt sånt, det blir så jävla nice personligt. Skitgrymt jobbat, Noah vinner. Så, Matte från The Ring Battles End of the Week Sweden har precis kollat på Vendettas första battle i turneringen mellan Sparkur och Nomad. Sparkur börjar rond 1, kommer ut rätt bra, kör på ett tema med där han berättar lite om hur grym Nomad är och lite sådana saker. Väldigt mycket flerstavigt, mycket multirim, allting sånt. Gör en bra första rond tycker jag. Så kommer Nomad in, gör sin första. Kör en ganska tidig grym grej med spaghetti western grejerna där. Med bra uppbyggnad genom film och allting sådär med att den vita slubbar i spaghetti western och lite sådana grejer. Gick hem hos mig, gick hem hos publiken också, var bättre publikstöd från Noahs grejer. Bättre tyngd tycker jag. Och sen kör han lite grejer om att Sparkur har byggt upp sin gimmick och lite sådana grejer. Också väldigt fyndigt. Så rond 1 går till Noah, Nomad. Andra ronden sen kommer Sparkur in med Star Wars, Star Wars-grejen. Publiken hänger med på den ganska bra tycker jag. Han får med sig publiken och bygger upp det ganska bra. Fortsätter med det flerstaviga, mycket multiring och allting sånt där. Och sen så har han någon rad där som jag fastnar för med Nomad Pain in the Ass och lite sådana grejer. Gör en bra andra rond också. Känns väl ganska jämn från första och andra ronden där också tycker jag. Ser ut efter ett lite mer uppsnäpp där. Rond 2 från Nomad har den här föredetting-grejen. Att han lägger just att han är lite äldre i gamet, Sparkur. Går också väldigt bra hem tycker jag.
Och sen den här passerade revyraden han har dödade. Och sen när han googlar afasi kommer spakur, eller när han googlar så kommer afasi upp istället för spakur. Också väldigt roligt. Och sen det här med att vendetta, att han borde ta sin förlust och sen söka till nästa vendetta istället. Också skitbra bra avslut där. Rom 3 tycker inte jag att spakur kommer tillbaka. Han har en del bra grejer, fortsätter på multirimmen. Dock så saknar det lite kontext. Jag skulle också vilja att sätta det mer personligt mot Nomad. Så det saknas lite där. Sen rond 3, Nomad på åldern där fortsätter att han är lite äldre. Spakur, blå politiken, att han är vänster men kan tänka sig att byta bara för att göra det sämre för Spakur som antagligen är arbetslös då. Hela den grejen fastnar väldigt, går hem hos publik och allting också, går hem hos mig. Så jag tycker 3-0 i matcher, eller 3-0 i ronder, rättare sagt, till Nomad. Peace. Fan, Spakur, Nomad. Fan, tung match alltså. Shit alltså. Inför Vendetta igen så bara, snälla låt mig inte få mot Nomad eller så här. Men fan, det var kul som fan att skriva. Jag gick inte hit för att förlora, men... jag lämnar öppet att jag kanske är helt. Jag har sagt hela tiden också till folk att jag är jävligt så glad att jag fick liksom ändå en jävligt värdig motståndare direkt. Det har jag sagt till alla mina polare och sånt. Det var jävligt kul att gå in och få någon som jag kände verkligen kunde utmana. Liksom. Så det var jävligt fett. Det var jävligt kul. Liksom. Ja men fan. Fet match. Alltså helt klockrent. Klockrent bra skit. Det var nice. Puss, ja, alltså, puss bara. Du kan få ett politikeranslag till dem. Är du klar? Yes.